Netport Science Park-priset 2022 går till ett företag som har satt Karlshamn på kartan ur ett nationellt och internationellt perspektiv. De har gjort ett stort avtryck med sitt unika sätt att producera material i en kreativ och starkt växande bransch. En framgångssaga som startade med att fyra ungdomar möttes på Campus Karlshamn år 2015. Och efter studierna har de stannat kvar i Karlshamn och startat bolag. Netport Science Park-priset tilldelas företaget Something We Made. Niklas Mikkelsen, välkommen till Gilla Karlshamn-galan. Tack, tack. Känns det bra eller riktigt bra? Ja, riktigt bra. Väldigt oväntat. Så. Du satt bara här och funderade på Gilla Karlshamn-kryssfrågorna. Ja, jag kom inte på artisten. Fan, eller? Fan, ja. Jag kan säga att det är inte Christer Sjögren. Men du, om du ska berätta för dem som eventuellt inte vet, vad gör Something We Made? Ja, Something We Made är ju en spelstudio och vi försöker göra vår egna grej, precis som alla andra spelföretag. Men vi försöker ta otraditionella vägar och frågasätta liksom tillvägagångssätt som andra spelföretag gör. Och ja, 2021 så släppte vi första spel och det är ju sjukt för att ja, idag har vi över 250 000 spelare. Det är helt sjukt. Vilken praktisk hjälp har ni haft av Netport Science Park? Jo, vi har jättemycket hjälp med kontakter och till exempel ja, alltså bara komma i kontakt med Region Blekinge till exempel, eller BBI som har haft otrolig påverkan för oss. Och ja, alltså från mikrobidrag till konsultcheckar. Och ja, det har betytt otroligt mycket för oss att bara våga investera i oss själva och våga göra vår egna grej. Och dessutom Game Concept Challenge där vi vann 50 000 2018. Det var ju det som kickstartade hela vår resa. Då blev det lite jag och Lukas, min kära medgrundare som inte kan medverka idag. Vi var lite så, men nu måste vi försöka på riktigt. Nu får vi försöka. Och det hade ju inte gått utan den initiala pushen. Så tack så hemskt mycket för det. Här har vi vinnaren, Netport Science Park-priset, Something We Made.